Ponde, du är känd från Rackarkam men bär även huvudansvaret för e-sportturneringarna här på Dreamhack. Vad har du egentligen för bakgrund? Hur kommer det att du brinner så mycket för e-sport? Spelbakgrunden är ända sedan barnsben när jag först började intressera mig för arkadmaskiner. Spelade på diverse bowlinghallar och liknande. Det var Pac-Man, Asteroids, Space Invaders. Sen har jag spelat vansinnigt mycket flipperspel. Och i flipperspel finns det ju ett tävlingsmoment. Man vill ju liksom få high score. Och hängde med liksom den crowden. Lagt ner tusentals kronor på flipper faktiskt. Sen C64 såklart. Dator började, upptäckte Quake, första Quake när det kom ut 1996. Spelade väl något år online, det var aldrig säkert bra, men på den vägen är det. Sen har jag spelat i princip alla FPS-spel, först och främst duellspel, one-on-one. Sen öppnade jag ett gaming center i Uppsala. Kaboom hette det. Vi cyklade ganska mycket med e-sport, sponsrade lag och arrangerade turneringar och sådär. Och på den vägen är det. Via Kaboom träffade jag Thomas Hermansson, bättre känd som Grejkan. Och vi startade Rackarka efter ett tag. För vi tyckte att e-sport-rapporteringen generellt sög jävligt hårt. Och vi brukade skriva egna nyheter till varandra bara, som var mycket roligare än alla andras. Och sen bara startade vi, bara körde. Det finns många olika e-sportspel, men vilket tycker du är mest intressant att följa just nu? Just nu tycker jag fighting-genren är jävligt intressant. Det är en community som inte traditionellt sett inte har fått så vansinnigt stor uppmärksamhet. Scenen är jättestor, särskilt längre ner i Europa, Frankrike, Spanien, Italien och även i England är den gigantisk. Och den sker på lite andra ställen än vad vi är vana med i Sverige. Här är det LAN eller liknande, gaming centers. Där, ja, det är en community som är jävligt intressant, som är enorm, som jag tycker passar jävligt bra in i det vi på Dreamhack pysslar med. Så att, jag tycker det är kul att jobba med den. Men generellt, det jag uppskattar mest är väl på en personlig nivå är en riktigt bra Quake-match. Alltså hur skulle man göra det här ultimata e-sportspelet? Hur skulle det se ut om man tänker på stora publiken, tv-sändningar? Ska man blanda massa spel som CGS försökte göra, eller vilket format fungerar bäst för liksom tv? Jag vet inte, tv, jag tycker personligen inte tv är viktigt för e-sporten. Det som är viktigt för e-sporten är de som spelar det. Och det som är extremt viktigt generellt när man ska göra saker, det är att var jävligt lyhörd på vad communityn egentligen vill och göra det på deras villkor. För att e-sport är byggt av communityn. Och när man försöker göra det till någonting det inte är, så kommer det att fallera. Sen är det ju såklart jätteroligt att SVT är här och sänder och att traditionell media blir mer intresserad och skriver och rapporterar om vad ungdomen gör på riktigt. E-sport är ju stort, va? Och de ska rapportera, men det är viktigt att det sker på rätt sätt och på användarnas villkor. Bland annat CGS var ju ett fiasko för att man försökte göra någonting som inte fanns. Och egentligen det har ingen betydelse vad det är för format. Är det ett tävlingsmoment som det går att hitta schyssta regler och tävla rättvist, så är det e-sport. Tyvärr så, om man tittar på till exempel Modern Warfare 2. Massor av saker i det spelet är fantastiska för e-sport. Men bara en sån grej att det inte går att göra dedikerade servrar förstör för e-sport, och då blir det inte e-sport. Hur ser det ut just nu? Var tror du e-sporten är på väg? Vad är det liksom på gång? Det är svårt att sia i framtiden, men jag menar, vi på Dreamhack och många andra ser ju jättemycket fram emot StarCraft 2. Jag personligen, och det här är inte Dreamhacks åsikt, tycker det är oroväckande att Blizzard lägger sig i lite väl mycket. Jag vill att den största makten för e-sport ska ligga hos användarna. De ska sätta villkoren på hur saker och ting ska funka, för det är de som har byggt upp den. För att det, historien säger, försöker man att göra någonting som inte community är med på, så kommer det att fallera. Painkiller till exempel, man tog ett spel, visserligen helt otroligt roligt att titta på, men det fanns ingen användarbas. Och då var det 12 stycken i världen som spelade. Va? Så att det är viktigt att liksom vara lyhörd på vad communityn vill. Men ser man till närmaste framtiden, så är det självklart för Dreamhack superviktigt titel StarCraft 2. Jag tror att det kommer bli helt fantastiskt.
Vi på R60 är kopplade till Sverok och får bidrag för att hålla igång våra turneringar. Vad tycker du om Sverok finansierade e-sportsföreningar? Jättebra. Jag tycker det är ett fantastiskt verktyg för att kunna nå ut och kunna göra otroligt bra grejer till många ungdomar. Tyvärr så har det varit en debatt där många mindre seriösa föreningar utnyttjar systemet för privata ändamål. Och jag vet och välkomnar Sveros satsning på att försöka rensa i leden. Här tidigare i somras vet jag att de hade ett stort e-sportmöte där bland annat folk från Rakaka var på plats. Jag tror att får de till det och liksom att alla börjar lira efter de spelregler som faktiskt finns så är det kanon. På R60 har vi också både CS 1.6 och Source-sektioner. Har ni några planer här på Dreamhack och köra någon större Source-turnering? Vi har prövat ett flertal gånger. Vi jobbade med Source-basen som dessvärre är väl mer eller mindre avsomnat. Gjorde två turneringar. Vintras gjorde vi en turnering där vi prövade på ett format som på pappret såg jävligt häftigt ut men inte varit särskilt lyckat. Vi började på Inferno Online i Stockholm och hade finalerna här. Så att vi har testat ett flertal gånger men inte riktigt hittat rätt. Om det blir något mer för framtiden utvisa. Jag tycker att formatet vi jobbar med, bland annat med er, att communityn är på plats och arrangerar tävlingar, funkar jäkligt bra. För att som det ser ut så kommer vi nog fortsätta på den inslagna vägen där vi har ett 4-6 huvudspel, ett gäng mindre turneringar som är Dreamhack-turneringar och en bredd och ett djup som communityn själva arrangerar på plats här. Det gillar jag. Om vi pratar lite DH då, vad är det för jobb som ligger bakom ett sånt här evenemang egentligen? Alltså hur länge har du jobbat med just Dreamhack Summer? Vi har ju jobbat i princip sedan januari. Direkt när vi kom tillbaka från julledigheten så startade Dreamhack Summer som projekt. Så att ungefär ett halvår. Har ni något slags samarbete med själva staden Jönköping? Jag menar, ni drar hit otroligt mycket människor. Ja, vi jobbar med deras turistbyrå som heter Destination Jönköping. Har vi ett bra samarbete med. Vi ligger ju även väldigt nära Elmia. Vi har ju varit här i många och många år och har ett bra och givande samarbete. Och Dreamhack Winter kommer ju vara här och vi ser en bra framtid, en bra tradition att vara här. Det är fantastiska lokaler. Och det finns mängder av sätt att utveckla, bland annat utomhusområdet som vi har satsat mycket på här i sommar. Kan nog bli riktigt, riktigt intressant nästa år. Tyvärr kunde vi inte vara på baksidan som är mer lämpad än framsidan för att samtidigt arrangeras en stor hundpryl här så att det gick liksom inte att störa dem. Hur ser framtiden ut då för Dreamhack? Jag menar, har ni några planer på att etablera mer internationellt? Vi har ju under ett par år haft en internationell satsning och den fortlöper. Tittar man på de stora festivalerna så funkar det för e-sporten att vi har internationella kvalomgångar där spelare, lag, vinner lokalt, kommer till Dreamhack och spelar finaler. Till vintern hoppas vi att ha upp mot en 30 stycken internationella kval. Så att det är i princip vad vi gör utomlands. Vi jobbar också nära de andra stora nordiska festivalerna, Assembly och Gathering. Vi får se vad det leder. Nu här på sommaren har vi också inlett ett samarbete med Hultsfred som har, ja, de är precis här till höger om oss. Och vi kommer vara på Hultsfred nu med ett Dreamhack-tält för första gången, så det blir riktigt spännande. Vems idé var hela konceptet med Dream Arena? Hur svårt är det att genomföra en sån grej? Liksom? Idén, mycket av idéerna kommer liksom från allihopa som jobbar och vem som kläppte idén från början vågar jag inte svara på. Men i och med den fantastiska hallen här så var det självklart att vi skulle in i den och göra balla saker. Den produktionen är nog en av de mer avancerade på plats här. Tekniskt mycket krävande och väldigt dyr också faktiskt. Så att, ja, vi är stolta över den men den är lite knepig och dyr. Okej, då får jag tacka för intervjun. Jag hoppas att resten av lånet flyter på bra. Stort tack! Tack så mycket!